är inte vilka hästar som helst som klarar av att löpa så här långt. Vad kännetecknar främst en bra stayer? Ja, att den blir stark såklart. Räcker det att vara stark? Ja, det är ju ofta de här lite dåliga travarna som jag fransktravare som är stark. Men det här är ju en kanontravare som är både snabb och stark då. Det är en allround häst. Och du hamnar, ja man kan väl säga dödens. Ja, det blev ju det efter ett varv då. Så, ja. Men det, han var starkast i alla fall. Vad tänker man när man hamnar i dödens och det är två varv kvar? Ja, men det var inga att välja på för jag tyckte jag hade lite för dåliga hästar framför mig där. Så skulle jag ha chans att vinna så var det bara att gå utvändigt. Du kopplade greppet, 75 kvar, men det ser ut som att han invändigt kontrade. Ja, det gjorde han. Det blev stenhårt, men han höll näsan först. Du kände att du var först? Nej, det gjorde jag. Det gick inte att avgöra. Känns det speciellt att sätta dit någon speciell kusk någon gång i en tät slutstrid eller det kvittar? Det kvittar. Och slutbetyget på 8 Helge Palema? Ja, 5 av 5 idag. Och kuskinsatsen? Ja, det jag var nog mest passagerare. Det var hästen som var bra, inte jag. Stort grattis. Tack. Åke Svanstedt som